Radikala islamiska terrorister är fast beslutna att slå till mot vårt hemland som de gjorde 9–11. Det var en mörk världsbild Donald Trump målade upp under ett besök hos landets centralkommando i Florida. Presidenten anklagade nyhetsmedier för att dölja terrorhotet utan några bevis för sina påståenden. Det här sker över hela It's Det har it's a point where it's not even being reported. Enligt Donald Trump låter medier bli att skriva om attacker utförda av radikala jihadister. Vita huset har offentliggjort en lista på 78 attacker från september 2014 till december 2016. Attacker som det enligt Donald Trump inte rapporterats tillräckligt mycket om. På listan finns bland annat terrordåden i Paris och Nice och moskébranden i Malmö 2016. Donald Trump har tydligt visat sitt missnöje med mediernas rapportering både under valrörelsen och efter det att han valdes. till president. Hans negativa inställning till nyhetsmedier har inte minst visat sig på hans Twitter. -konto. Under måndagen gick han också till attack mot nyhetsrapporteringen om den senaste tidens opinionsundersökningar om allmänhetens syn på inreseförbudet, och skrev. Negativa undersökningar är falska nyheter precis som mätningar från CNN, ABC och NBC under valet. Ledsen, människor vill ha gränssäkerhet och utförliga kontroller.